precis. Så fan. Så fan. Ja, välkommen. Välkommen. Varsågod. Två. Så är vi två. Ja, Stockholm ja. Tack. Tack. The bus driver was throwing off the bus because I was smoking outside of the bus. I was thrown out of the bus because of I smoke outside cigarette of the bus station. I was smoking outside. Now I don't find my fucking ticket. You can just come. We have 1 month here. No. I find it. Fuck you, find it. This is the ticket, right? This is ticket? Yeah, wait. Yeah. No, don't work, of course. Of course not work. Sorry. What is not ticket? I buy in 7-Eleven, they're telling me okay, this is maybe 150 Swedish crowns I pay for this ticket just to get in the fucking city. 115 Swedish crowns. What is this? 119. What is this? Mini Dubai? I don't know. At least I know for sure I bought this ticket just 10 minutes ago. Or 20 centimeter. Ja. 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 Det ramlar skallar in. Han måste ha kvitto. Vad ska jag göra? Han betalade. Ja, han betalade. Men kom ingen biljett alls? Ingenting. Det kom det här. Bara den där? Nej, men det satte in här. Då kommer ingenting. Sen kommer. Ring kontakta flygbussen. Kontakta flygbussen och få skriva en kvitto till honom. På kortet som du köpte. Ja. Tjena! Kan du bilen där? Do you go to Sundberg? No, I go not to Sundberg. Oh yeah. Yeah, credit card. Yes. You did that.
another Flygbussarna to Sundberg? Not now. 11:15 direct, only this one. And this is the go to Stockholm Central? Yeah. Eller ska du åka till... Han går om 5 minuter, Liljeholm. Jag vet, men det kan vara folk här nu, så jag tänkte jag går upp och kollar. Okej. Okay. Sen du kan åka med honom. Ja. Det kan ni som går. Okej. Om det är tomt. Det är... Han går om 1 minut. Hur mycket är det på bussen? Med dig eller utan dig? Utan mig. Ja, men förra bussen fick vi säkert nästan 15 pers förra bussen. Alla landningarna kom samtidigt. Men det fanns det inte, det var bara 3 stycken här. Du kan springa till din plats. Den 5, så blir det totalt 28. Vad ska du någonstans? Vänta.
Give me number, please. 152. 152. 722.
bara tillsammans. Vi ses imorgon, hoppas jag. Ja, det gör vi. Natti, natti. Hej då.
This is Sony City Terminal, you know? This is not. I know. It's you know? This is not City Terminal. Thank you. Why?
City, den väg om Stockholm, vid centralstation, slutsats av centralstation.